Alfred, nu är vi i makeup store och nu sitter du i en stol här och du är klar till att få makeup på. Och utan att du rönt till för. Nej, det har vi inte. Och hur ser du och på att det är spänt? Ja. Lät dig släppa från mig. Plejer du när jag brukar makeup? Det var ung, ja. Men det är slanger. Nej. Hur brukar du makeup? Nej, det var inte. Jag vill så bara naturligt ut och jag vet inte. Det är naturligt alltså. Jag vill att det är inte gott för huvudena och allt det där. Jag sa nu kanske få oss bättre evner och så, men då var det sminkan alltså, det var inte gott att smörja på folk och så. Alltså man fick allergi och allt möjligt. Men så lukar du spänt på hur urslut du är skött nu i kväll så du finner makeup på. Ja, ena för det ska jag. Men vad säger du, ska jag ta hon att få makeup på? Nej, det är alltid inte. Alltså, hvis man passar eller röktar sina huvud allt att säga att man rensar huvudena till så här morgon och kväll och brukar gott vätekräm och plejer huvudena så ska jag då inte bruka sin makeup. Men det ser viktigt att man rensar väl om kvällen då man liksom så att man inte svävar vid makeup. Så kan det bli osont. Så får hon inte anta och blir skiten. Så det är viktigt att pleja ner gör det. Nu ska du så smörja armfri. Kvärt att du att göra vena. Vad för makeup att du lägga? Ja, alltså är det alltid ta utgångsstöj i enkla personer. Och hon är eller naturlig så tar vi fullständigt för Kersta för just henne till näka jag brukar göra kraftiga makeup. Hon är eller böcker, alltså hon är hög kindbein, hon är go ejer. Så att det som är att man till är att kanske fokusera sig på huvudena, få henne mer jauna, få henne friska och jauna hud och få sin glow i huvudena. Och kanske framhäva flotta ögon som hon häver. Och bara få det bästa väkra fram till henne. Men på en naturlig måte som hon följer sig väl. Så det vill säga att det får inte vara skrudjande blått eller grönt? Nej, halt inte. Nej, det är det inte. Det är mer att vi framhäver ögonen och få huvudena läckra och friska och så här sån och frisk ut.